Nej, men vad fan. Det är spår här i skogen. Ser ni det? Folk som har gått här. Det är ju skitläskigt. Förut så var det bara mina egna fotspår och lite hästar. Jag såg ute. Men nu är det... Det är väl covid-19, va? Folk är inte i Thailand längre. Folk går... Fan, det var bättre förr när folk åkte till Thailand och lämnade mig fri i skogen. Nej, det är bra. Det är bra att folk är i skogen. Och det är spännande med spår. Men någon vargspår har jag inte sett. Men det kanske jag får se snart. Okej, det ska bli roligt tycker jag.